I den här videon ska jag tipsa om hudvårdsprodukter och sminkskönhetsprodukter. Alltså bara produkter jag tipsar om som jag tänkte visa er i den videon. Så nu kör vi. Okej, vi börjar med hudvårdsprodukter och sånt. Då kan vi börja med att många har frågat hur jag får mitt hår så silvrigt eller ganska kalltonat. Och det är för det här schampot. Det är fudge. Ja, violett toning schampo. Och det är jättebra. Men man ska vara försiktig med att ha det. För att man kan få lila hår väldigt, väldigt fort. Så ha det här bara i typ en minut så kommer ni få jättestark förändring. Och det tar bort jättebra. Mot er som kanske bleker håret hemma och så. Så kanske man behöver ha schampo direkt. Och det här tar bort direkt. Jag har bara testat schampot. Men det finns ju ett balsam också. Och där lär man ju få bättre resultat. Så det tipsar jag om. Sen tipsar jag om Batiste Dry Shampoo. För att jag tipsar om liksom ett vanligt med bara doft i. För blonda människor. Eller många som har så här vitt hår. För när man får utväxt så brukar jag bara spraya i det här. Inte när jag har flottigt hår liksom. Jag bara sprutar i det. Och det gör att utväxten försvinner direkt. Det ser ut som man har jättevitt hår då. Och det är superbra. För er som liksom vill vara lite finare ibland. Och kanske inte visa utväxten. Då är det jättetips med Batiste. Sen ett ansiktsvatten jag älskar. Det är detta. Det är från Formula. Och det är, alltså det här är typ det bästa vattnet jag vet. Alltså det är liksom, men ta helst bort det här sminket med någon vanlig remover först. Och sen ta den här. Då kan det svida väldigt mycket runt ögonen och så. Även fast jag bara gör på kinderna, för det är jättestarkt. Men ens ansikte blir så himla, vet du, rent av där. Men ta en ansiktskräm efter, för det är bäst. För det kan torka ut huden väldigt mycket. Sen ett så här... ett wash, ansiktswash, är det här från Basiderm, jag vet inte. Och det här är superbra. Det är bara som ett skum man pumpar ut när man typ tagit bort sminket och bara tar med det. Alltså det är super, superbra. Dock torkar det här också ut huden lite, känner jag. Så ta också ansiktsvatten efter, nej vad heter det, ansiktskräm efter. Så blir det superbra. Det är jättebra och det är också så här jättedjup rengörande. Och det är skönt med liksom skum. För då, om man tar en vanlig wash kan det sitta kvar lite. Svårt att få bort, men det här går bort direkt. Sen så är det här min favorit ansiktsmask. Den är från Glam Glow och det är deras Hollywood California. Och den är grön, den gröna liksom burken. Och den här är så, så bra. Den är liksom så här grå och lite så här med prickar i. Så den exfolierar huden. Och den här är bara jättedjup rengörande, tar bort finnar och allting. Och det är väldigt viktigt att använda ansiktsmask då och då. Då huden blir väldigt sliten på sommaren och sånt. Så den här tipsar jag jättemycket om. Sista saken innan vi går in till sminket är parfymer. Och då har jag de här två från Juice Couture. Jag vet inte exakt vilka det är. Okej, den, ja, de är lite stansigt. Men Juice Couture tycker jag, alltså jag blir aldrig sviken av dem. Alltså deras parfymer luktar så himla, alltså de luktar inte som andra parfymer typ. Alltså, de luktar så himla festligt och deras förpackningar är ju liksom så himla fina. Och jag bara, jag tipsar verkligen om de här parfymerna då de håller jättelänge och luktar. Alltså, gå bara och lukta på typ Oleans eller någonting, ni kommer inte bli svikna. Nu går vi in på sminket. Då kan vi börja med foundation. Då är min favorit foundation. Det är NARS foundation. Longwear foundation. Alltså den här är så himla bra. Den håller jättelänge. Jag har två färger. Nu kan jag Punjab och Devil. Jag vet inte. Och för den här är lite för ljus för mig. På eller den passar mig på vintern och så. Och den här är lite för mörk. Eller den här funkar när jag är brun utan sol. Men annars brukar jag blanda de här på sommaren. Så blir det jättebra. Och jag älskar verkligen den här för den täcker. Och ja, den är verkligen bara superbra. Sen så brukar jag lägga concealer. Då älskar jag den här. Den är från Smashbox. Det är Studio Skin 24 Hour. Och den är vattenfast till mig. Så den är jättebra att ha på sommaren
Och den är även oil free, så man blir inte så olja av den. Och den täcker superbra och ljusar upp jättebra. Smashbox produkter tipsar jag också jättemycket om, deras primer. Jag har en primer därifrån och den är superbra. Men ja, den här. Sen går vi över till puder. Då är detta mitt favorit. Du vill inte göra det så mycket för det är lätt att det kommer upp puder här uppe. Men det är Illumine. Deras Translucent Shade. Och Sheer Finish Lucent Powder. Och det är jättebra. Det är ett löst puder. Så det är väldigt enkelt att lägga. Och sen är det även fett bra så kan man bika med det. Ja, och det är enkelt att lägga. Och liksom huden blir väldigt len efter. Det är lite så här konigt så att det blir lite. Sen så är ett tips. Nu har den här blivit lite, jag har tappat den väldigt många gånger. Men det är även en, alltså det här är verkligen världens bästa highlighter. Jag gillar inte highlighters annars. Men den här är så himla bra. Jag använder bara den här. Och den här kostar typ 30 spänn på Coco Panda eller något. Och det är Revolution, Makeup Revolution London. Och det är liksom, men alltså det är den sjukaste highlighter. Alltså den är helt sjuk. Den är jättefin. Jag gillar annars inte highlighters, men den här är jättebra. Och den är liksom jättebillig, så att, vad kan man klaga på? Sen, sista, är läppglans. Och det är Isadoras 3D, nej 3D, shine. Och alltså, den, de är så himla bra. Läpparna, liksom det är ett helt annat glow på läpparna. Jag älskar läppglans. Och de här är liksom mina favoriter. Så... ja, det här är mina två favoritfärger. De går att köpa typ överallt. Och det är verkligen så här. Jag har det här på mina läppar nu. Och läpparna ser mycket större ut. Och det blir liksom ett helt annat resultat. Även om man använder andra läppprodukter. Så ja, det var det. Och ni får gärna kommentera era favoritprodukter. Det ska vara jättekul att veta vad ni använder. Och tipsa. Annars får ni också kommentera vad jag ska göra för videos. För ja, vi har väldigt dåligt... flyt på videos. Men ja, ni får ha det så bra. Så hörs vi. Puss hej.